Mina pensionspengar går upp i rök. Jag kommer att behöva jobba till 80 minst. Vad ska jag göra? Ja, för dig som har långt kvar till pensionen, som är i 30-årsåldern ungefär, för dig är svaret enkelt. Fortsätt månadsspara i ditt privata pensionssparande eller i din tjänstepension om den ligger placerad i fondförsäkring där du har valt fonder själv. Så fortsätt ligga placerad i aktiefonder. Börsen kommer att vända upp någon gång, du sparar på lång sikt, du har tid att ha tålamod helt enkelt med att börsen går lite sämre just nu. Men jag tror att den kommer att vända upp tids nog. Så att gör ingenting i princip, och känns det jobbigt att logga in hos banken och se det här blodbadet som vi har haft, ja men gör inte det då. Stick huvudet i sanden helt enkelt och låt det långsiktiga sparandet vara. Är du lite äldre i 50-årsåldern, ja men då är det kanske läge att tänka till. Jag tycker att 50-årsåldern är en bra ålder att egentligen börja se över sitt sparande. Börja vikta om lite grann till räntor för att förbereda sig för pensionen. Men gör det här långsamt, successivt. Se 50-årsåldern som ett startskott för att göra den här omviktningen i väldigt, väldigt långsam takt. Den absoluta merparten ska vara kvar i aktier tycker jag, så att du ändå får vara med på den här resan. Men att du sen successivt då har trappat upp andelen korträntefonder då exempelvis i din fondförsäkring. Men är du i 60-årsåldern, ja men då i den bästa av världar så har du ju redan gjort det här, så att du har en ganska stor andel korträntefonder då och inte har 100% exponering mot börsen. För ditt sparande är ju inte långsiktigt längre, du sparar ju i princip på kort sikt eftersom du förmodligen ska ha pengarna ganska snart. Har du 100% exponering mot börsen, ja men då kan det ju faktiskt vara läge att ändå vikta om lite, ta ner risken, även om det känns jobbigt då efter att vi har haft den här nedgången som vi har haft. Så att sälj av lite grann och sätt in i korträntefonder. Ett annat tips är också då när du väl går i pension att börja ta ut från lågriskplaceringarna först. Därför att du ska ju inte sälja av allting, alla aktier och alla aktiefonder och lägga i lågriskalternativ. Förmodligen så kommer du att vara pensionär under väldigt många år också. Och pengarna ska ju faktiskt också växa under den tiden. Så att lägga över en del, kanske 50% eller så, i korträntefonder. Så tror jag att du har en bra balans mellan räntor och aktier.